Hej och välkomna! Det finns undertexter på många språk, men ha gärna den svenska undertexten och skriv upp alla ord som du inte kan. Det är alltid väldigt många som frågar mig: hur ska jag komma ihåg alla ord jag lär mig? Okej, då måste man fundera, hur funkar hjärnan? När man inte kan ett språk alls, utan måste börja från början, då är hjärnan väldigt trög. Det är precis som om man har ett filter som är så här tjockt som man måste ta sig igenom. Det är trögt. Vi säger att ni ska lära er de 10 första orden i svenska. Ni kämpar och ni kämpar och ni kämpar. Här kan ni inga ord alls. Nu har ni kämpat och lärt er 10 ord. Här kan ni orden. Men då är det så att hjärnan glömmer gärna bort. Speciellt om det är något man aldrig har kunnat förut. Så kanske bara 2-3 dagar senare så har man glömt bort så där många ord. Då är det viktigt att repetera igen, så man kan dem igen. Men eftersom man inte kan det nya språket alls och man måste kämpa med uttalet, med munnens muskler och ljud som man aldrig har hört förut, så är det väldigt lätt att man glömmer bort dem igen. Men man glömmer inte bort alla. Då måste man repetera igen. Då kanske man bara glömmer bort så där många. Och sen har man repeterat igen. Och här kommer man ihåg orden. Här har man lärt sig orden. Viktigt att repetera flera gånger. Jag tycker att det är ett väldigt bra sätt att repetera. Om ni har ett helt vanligt block. Det här är en helt vanlig sida i blocket. Då kan ni göra ett streck här. Och så skriver ni upp, här skriver ni upp orden på svenska. Alla ord som är nya, som ni ska lära er, skriver ni på svenska här. Sen skriver ni, på den här sidan, så skriver du på ditt språk. Om du talar arabiska så skriver du översättning på arabiska här. Om du pratar engelska skriver du engelska här. Och så översätter du alla orden här. När du ska lära dig ett språk så tittar du på det svenska först, viker undan den här och översätter till ditt språk. Så om det står jag heter Marie här, då tänker du så här: jag heter Marie. Vad betyder det på mitt språk? Så först så översätter ni från svenska till ditt språk. När du kan det jättebra och har övat uttalet så att uttalet sitter i munnen, att du känner dig bekväm med orden, då övar du så att du tar bort det svenska och så ser du bara ditt språk. Ja, så kan man göra. Ett helt block fullt med svenska och ditt språk. Om du ska lära dig nya ord så är det bra att du repeterar orden kanske upp till 6, 7, 10 gånger. Så varje dag tittar du på det svenska, säger det högt så att du får in orden i munnen. Sen
översätter du från ditt språk till svenska. Det är ett väldigt bra sätt att öva. Ett annat bra sätt att öva är med lappar. Jag lärde mig med lappar. Jag hade lappar överallt. Det är mycket lätt att repetera med lappar. Här är en bunt lappar till en fransk text. Till mina elever som ska lära sig franska. Och då kan man ta så här. Att man tittar först på det språket som man ska lära sig. Så ska man lära sig svenska så tittar man på det svenska ordet. Och så översätter man till sitt språk. Vad kan tala heta på ditt språk? Det står tala på svenska. Parler heter det på franska. Så att då skriver du svenska på ena sidan och ditt språk på den andra sidan. Det kan vara bra att du verkligen markerar hur ordet ska uttalas. Till exempel prata. Att man har ett A i första A-et och ett A i andra. Prata. Ord uttalas inte alltid som de stavas. Och sen är det viktigt att man säger ordet väldigt många gånger så att det fastnar i munnen. Kom ihåg att när man ska lära sig något så börjar man ifrån noll. Här kan man ingenting. Man lär sig. Och så glömmer man bort. Och så lär man sig. Och så glömmer man bort. Och så lär man sig. Och så glömmer man bort. Och så lär man sig. Och kanske kommer man ihåg. Träna, repetera många dagar. Kanske allt ifrån 5 till 10 dagar. Repetera samma ord. Skriv upp i ett block. Svenska och ditt språk. Vik bort och öva. Eller skriv upp på lappar. Det är så jag har lärt mig franska och engelska och spanska. Jag kan lite spanska, jag kan lite italienska och jag kan faktiskt några ord på arabiska. Men jag har skrivit upp, jag har gjort lappar, jag har repeterat. Det finns ett talesätt som heter repetition är kunskapens moder. Och jag håller med. Ni måste överinlära. Alltså lära sig så att man inte behöver tänka. De första 500 orden, de första 1000 orden är de svåraste. Sen blir det faktiskt lättare och lättare. För om man hade en sån här barriär i början som man ska ta sig igenom för att lära sig ett nytt språk. Så ju fler ord ni kan, då blir den här barriären eller filtret eller hindret mindre och mindre. Så det krävs inte så mycket att ta sig igenom när man kan uttalet och när man kan runt 500, 1000 ord, 2000 ord, 3000 ord. Så går det bara snabbare och snabbare att lära sig ett språk. Därför är det väldigt jobbigt i början. Men om ni är envisa, om ni inte ger upp, så kan ni lära er svenska ganska snabbt. Genom att repetera, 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 repetera och repetera. Det var allt för den här lektionen. Jag hoppas att ni inte ger upp. Envishet är det bästa sättet att lära sig. Man ger sig aldrig. Okej, vi ses i nästa film. Hej då!